Systrarna i Solem i norra Frankrike och fiskarna i Marseille i söder har alla att välja idag. Macron eller Le Pen, globalism eller nationalism. Och inte minst, rösta eller inte rösta. J'ai pas eu le temps parce que je pars avant que ça ouvre les bureaux. Donc après cet après-midi normalement je vais voter. Vid fem på eftermiddagen hade 65,3% röstat, drygt 6 procentenheter mindre än jämfört med valet för fem år sedan. Ett riktigt lågt valdeltagande anses gynna Marine Le Pen. Båda kandidaterna idag kommer från andra politiska rörelser än de två etablerade partierna. Frankrike vill ha förändring. Et le monde change avec tout ce qui se passe dans le monde. Il y a besoin de générations nouvelles qui ont le pouvoir. Om en timme stänger vallokalerna, då kan vi vänta oss de första prognoserna. Det är första gången i modern tid som Frankrike går till val med rådande undantagstillstånd och 50 000 poliser och militärer har garanterat säkerheten. Platsen utanför Louvren i Paris, där Emmanuel Macron hoppas hålla sitt segertal ikväll, fick utrymmas under eftermiddagen sedan en misstänkt väska hittats, men platsen är nu öppen igen. Bagaren Jean-Michel Collon i Calais gör sitt för att öka valdeltagandet. Alla som kan visa att de har röstat får en baguette. Ce soir on aura un président ou une présidente, l'un des deux qui se présente. Donc c'est quand même mieux d'aller donner son avis même si on n'est pas forcément tout à fait d'accord avec les programmes de chacun, autant aller exprimer sa voix. Och Ann-Katrin Herro och Elisabeth Frérot finns med oss nu direkt från Paris. Elisabeth, hur är stämningen i Macrons läger? Är det någon segervittring idag? Ja, det är lite spänt och nervöst på grund av säkerhet och hackerattacker och osäkerheten. Men han räknar ju helt klart med att det kan bli en seger med 20% övertag. Macron kommer hålla en stor valfest här vid pyramiden vid Louvren. 10 000 personer får plats och det är ju en plats som symboliserar fransk kultur utan att vara för nära förknippad med vare sig höger eller vänster. Så att det är ju en plats som Macron noga har valt för att kunna lansera ett nytt presidentskap för en mittenpresident. Ann-Katrin följer Le Pens valvaka. Hur är stämningen där? Ja, här är stämningen också ganska spänd och väldigt hård. De har gjort många säkerhetsgenomgångar här. De körde ut alla för någon timme sedan och körde igenom här med hundar och så. Men nu börjar Le Pen-anhängarna komma så de blir lite mer. Vi hör sorlet bakom dig där. Ann-Katrin, valdeltagandet väntas bli lägre än de senare åren. Det kom alldeles för en liten stund sedan en uppskattning faktiskt här på att valdeltagandet i år blir 74%. Det är betydligt lägre än för fem år sedan när valdeltagandet låg på över 80%. Och stämmer de här siffrorna då att det blir 74% så är det ju ett av de lägsta valdeltagandena. Elisabeth, Macron har ju haft en ganska tydlig ledning. Finns det någon risk att hans väljare känner att de inte behöver gå till valurnorna och att vi får en överraskning? Som vi sett i USA till exempel. Ja, det är just det som är risken för Macron. Det var ju bara 25% som hade honom som förstahandsval. Och det finns en tradition i Frankrike att så fort Nationella fronten närmar sig makten så röstar alla andra på hennes motståndare eller hans motståndare. Den så att säga, republikanska fronten som det kallas är inte lika stark den här gången. Kommer till exempel vänsterväljare att rösta på Macron för att få bort Le Pen trots att de ogillar hans marknadsliberalism? Eller kommer de stanna hemma? Så att valdeltagandet är väldigt viktigt att hålla ögonen på.